Lektion 1. Ånger och upplevelser. Det är synd. Gick du tidigt från evenemanget? Ja, men det var fortfarande så mycket jag ville se. Det är alltid frustrerande. Missade du några nyckelaktiviteter? Det gjorde jag. Jag ville se liveframträdandet. Dessa ögonblick kan vara så minnesvärda. Ja. Jag ska se till att planera bättre nästa gång. Allt handlar om att lära av erfarenheter. Exakt. Låt oss hålla ett öga på framtida händelser tillsammans. Jag skulle älska det. Vi kan se till att inte missa något. Lektion 2. Projektledning. Vi kan justera förfallodatumen med några dagar om det behövs. Det är en bra idé. Flexibilitet kan lindra mycket stress. Ja. Det hjälper alla att hålla sig på rätt spår utan att känna sig förhastade. Har du kollat in med alla om deras framsteg? Det gjorde jag. De flesta följer schemat, men några behöver mer tid. Det är förståeligt. Kommunikation är nyckeln i dessa situationer. Exakt. Låt oss se till att alla känner sig stöttade. Ja. Det är viktigt att arbeta som ett team. Jag är glad att vi är på samma sida om detta. Lektion 3. Europeisk konstitution. De vill ha en konstitution av amerikansk typ för Europa. Det är ett intressant förslag. Tror du att det skulle kunna fungera? Det kan vara så att våra lagar skulle bero på vilken väg det albanska folket lutar sig åt. Ja, politisk dynamik kan verkligen forma sådana beslut. Exakt. Det är fascinerande hur olika länder närmar sig styrning. Jag håller med. Varje nation har sina egna unika utmaningar och lösningar. Har du läst om någon ny utveckling inom europeisk politik? Jag har. Diskussionerna om enhet och individuella rättigheter är övertygande. Låt oss fortsätta följa dessa ämnen. De är viktiga för att förstå globala frågor. Lektion 4. Bakverksval. Kaffet har så många bakverk att välja mellan. Det låter härligt. Jag älskar att testa nya bakverk. Absolut. Kan vi beställa snacks till vårt rum? Ja, det vore perfekt. Det är skönt att njuta av den bekvämt. Har du en favoritbakelse du vill prova? Jag har varit sugen på en chokladcroissant på sistone. Mums. Jag tror att jag ska ta en frukttårta. De låter läckra. Låt oss göra vår beställning och njuta av lite godsaker. Jag kan inte vänta med att unna mig. Lektion 5. Reflektera över minnen. Vissa av de sorgliga minnena är smärtsamma, men de är alla en del av mitt liv. Jag förstår det. Det är viktigt att erkänna dem. Ja. De formar vilka vi är och hur vi växer. Absolut. Tycker du att det är användbart att prata om dessa minnen?
Ibland, ja. Att dela hjälper mig att bearbeta mina känslor. Det är ett hälsosamt tillvägagångssätt. Det är bra att ha någon att prata med. Jag håller med. Hur är det med dig? Hur hanterar du sorgliga minnen? Jag gillar att skriva ner dem. Det hjälper mig att släppa känslor. Det låter terapeutiskt. Låt oss fortsätta att stödja varandra i våra reflektioner. Lektion 6. Ekonomiska utmaningar. Många unga kämpar med sina bolån nu för tiden. Ja, det är tufft. De flesta har inte råd med en, särskilt på dagens marknad. Det är oroande, särskilt när studenter inte har råd med den utbildning de behöver. Absolut. Utbildning är så viktigt för framtida framgång. Har du stött på något program som hjälper till med detta? Jag har hört talas om några stipendier som kan underlätta den ekonomiska bördan. Det är jättebra. Det är viktigt att stödja eleverna i att förverkliga sina drömmar. Ja. Låt oss fortsätta sprida budskapet om dessa möjligheter. Jag håller med. Medvetenhet kan göra stor skillnad. Lektion 7. Äventyrsplanering. Jag planerar ett minnesvärt äventyr i ett avlägset land. Det låter fantastiskt. Vart tänker du gå? Jag funderar på en resa till Nya Zeeland. Det är så vackert där. Jag har hört att landskapen är hisnande. Ja. Bergen och sjöarna är perfekta för utomhusaktiviteter. Det skulle jag gärna se. Finns det några stigar i närheten? Ja, det finns vandringsleder som leder till fantastisk utsikt. Perfekt. Jag tycker om att vandra och vara utomhus. Låt oss planera en resa dit tillsammans någon dag. Lektion 8. Helgplaner. Hej, vad ska du hitta på i helgen? Inte mycket, bara ta det lugnt. Varför frågar du? Jag tänkte att det kunde vara trevligt att ge sig ut på ett litet äventyr. Det låter kul. Vad har du i åtanke? Kanske en dagsutflykt till bergen för att vandra. Jag älskar den idén. Frisk luft och natur låter uppfriskande. Exakt. Dessutom är det ett bra sätt att varva ner från veckan. Låt oss planera det och hitta ett bra spår att utforska. Jag är exalterad. Det kommer att bli en perfekt helgresa. Lektion 9. Teamsamarbete. Ja, jag deltar i virtuella TIA-möten och chattar regelbundet. Det är jättebra. Det är viktigt att hålla kontakten med ditt team. Absolut. Det hjälper till att upprätthålla samarbete och produktivitet. Tycker du att virtuella möten är effektiva? Det kan de vara, speciellt när alla är engagerade. Jag håller med. Tydlig kommunikation är nyckeln i dessa inställningar. Ja. Jag försöker alltid komma förberedd med uppdateringar och feedback.
Det är en smart strategi. Det håller mötena fokuserade. Låt oss dela med oss av fler tips om hur du förbättrar virtuellt lagarbete. Lektion 10. Mötestid. Vilken tid åker du runt 17:00? Är det bekvämt för dig? Ja, det funkar perfekt för mig. Stor. Jag ska se till att vara redo då. Ska vi träffas på kaffet först? Det låter som en bra plan. Jag älskar deras kaffe. Jag också. Det ska bli skönt att komma ikapp över en varm drink. Ja, jag ser fram emot vårt samtal. Samma här. Det är alltid roligt att umgås. Lektion 11. Weekendresor. Hej där. Jag funderar på att planera en weekendresa. Några förslag. Det låter spännande. Har du funderat på stranden? Ja. Jag älskar tanken på att koppla av i havet. Ljudet av vågor är så lugnande. Exakt. Det är en perfekt flykt från liv och rörelse. Vad sägs om en stuga i bergen? Det kan också vara uppfriskande. Det är en bra idé. Jag älskar att vara i naturen. Låt oss titta på båda alternativen och se vad som passar bäst. Jag kan inte vänta med att börja planera vårt äventyr. Lektion 12. Hotellbekvämligheter. Är rummen utrustade med elektroniska bekvämligheter? Ja, de har i allmänhet allt du behöver för en bekväm vistelse. Det är bra att veta. Jag uppskattar alltid att ha moderna bekvämligheter. Absolut. Det gör resandet så mycket lättare. Tycker du att vi också ska kolla efter wifi-tillgänglighet? Ja, det är viktigt för att hålla kontakten. Jag håller med. Det är trevligt att ha det alternativet när du är på väg. Låt oss se till att fråga om alla bekvämligheter när du bokar. Definitivt. Det hjälper oss att välja det bästa stället att bo på. Lektion 13. Europeiska universitet. Visste du att det största antalet universitet i Europa är ganska imponerande? Ja, det har 17 offentligt finansierade universitet, vilket är mycket för ett land. Absolut. Det visar hur dedikerade de är till utbildning. Jag tycker att det är fascinerande hur olika länder prioriterar högre utbildning. Definitivt. Varje universitet har sina egna unika program och styrkor. Har du funderat på att söka till någon av dem? Jag har. Jag är särskilt intresserad av deras internationella relationsprogram. Det låter spännande. Det är ett fantastiskt område, särskilt i dagens värld. Ja. Låt oss fortsätta diskutera våra alternativ och forskning vidare. Lektion 14. Budgeteringsstrategier. Jag försöker skapa en budget och hålla mig till den.
Det är ett smart tillvägagångssätt. Det hjälper verkligen att hantera ekonomin. Ja. Jag prioriterar väsentligheter framför lyx, vilket håller mig på rätt spår. Absolut. Det är viktigt att veta vart dina pengar tar vägen. Har du hittat några budgetverktyg som fungerar bra för dig? Jag använder en app som spårar mina utgifter och hjälper mig att sätta gränser. Det låter nyttigt. Jag kanske skulle ge det ett försök. Det gör att budgeteringen känns mindre överväldigande, helt klart. Låt oss dela med oss av tips om hur vi kan förbättra våra ekonomiska vanor. Lektion 15. Reseboende. Några förslag på boende under vår resa. Tja, jag hörde att Airbnb erbjuder prisvärda alternativ som är ganska trevliga. Det är en bra idé. Att bo på en Airbnb kan ge oss en mer lokal upplevelse. Exakt. Dessutom kan vi ofta hitta ställen med kök för att spara på måltiderna. Det är sant. Att laga några av våra egna måltider kan vara kul. Ja. Låt oss leta efter platser med bra recensioner och bekvämligheter. Jag börjar leta ikväll och delar mina fynd med dig. Perfekt. Jag kan inte vänta med att hitta den perfekta platsen för vår vistelse. Det kommer att bli en spännande resa. Lektion 16. Taxitips. Ursäkta mig, jag är intresserad av att gå en träningsklass under min vistelse. Det är jättebra. Har du kollat om det finns lediga lektioner? Ja, jag hörde att det finns flera alternativ i närheten. Fantastisk. Funderar du på en viss typ av träningspass? Jag lutar åt yoga eller något energirikt som zumba. Båda är roliga. Yoga är bra för avkoppling, medan zumba är fantastisk. Exakt. Jag tycker att det skulle vara trevligt att testa något nytt. Låt oss anmäla oss till en klass tillsammans. Jag skulle älska det. Det kommer att vara ett bra sätt att hålla sig aktiv. Ska vi skaffa motståndsband också? Det är en bra idé. De är mångsidiga för olika träningspass. Ja. Jag älskar hur du kan använda dem för styrketräning och stretching. Absolut. De är också lätta att förvara och ta med på språng. Har du använt dem förut? Lektion 17. Träningsutrustning. Ja, jag tycker att de är väldigt effektiva för att tona muskler. Det låter bra. Låt oss lägga till dem i vår inköpslista. Perfekt. Jag kan inte vänta med att börja vår nya träningsrutin. Jag också. Det ska bli roligt och utmanande. Lektion 18. Historisk kontext. Det finns mycket att lära om den dödliga själviskheten hos klass, sekt eller ras. Ja, det är en allvarlig fråga som kan skapa betydande klyftor i samhället. Absolut. Att förstå historien hjälper oss att känna igen dessa mönster. Jag håller med. Det är viktigt att lära av det förflutna för att bygga en bättre framtid.
Har du läst några böcker som utforskar dessa teman? Ja. Jag läste nyligen en roman som tog upp klasskamper på ett tankeväckande sätt. Det låter intressant. Jag vill gärna höra mer om det. Jag lånar ut den till dig. Det är en bra konversationsstartare. Jag kan inte vänta med att dyka in i det. Lektion 19. Konstklasser. Har du gått några konstkurser för att förbättra dina kunskaper? Ja, det gjorde jag. De hjälpte mig verkligen att utveckla min teknik. Det är häftigt. Vilket medium fokuserade du på? Jag koncentrerade mig på akvarellmålning. Det är så avkopplande. Det har jag alltid velat testa. Några tips för nybörjare. Börja med enkla ämnen och öva på att lägga färger i lager. Det låter hanterbart. Jag kan tänka mig att ta en lektion själv. Du borde. Det är ett roligt sätt att uttrycka kreativitet. Jag ska definitivt överväga det. Låt oss planera en målningssession tillsammans. Lektion 20. Utforskning av lokalt kök. En ny plats. Har du tittat på det lokala köket ännu? Ja, jag har hört att de har utsökt skaldjur och unika rätter. Det låter fantastiskt. Jag älskar att prova lokal mat när jag reser. Jag också. Det är ett av de bästa sätten att uppleva en ny kultur. Finns det några specifika rätter du är sugen på att prova? Jag har velat prova musselskoppen. Jag har hört att det är bäst. Det är en klassiker. Jag vill gärna gå med dig för det. Låt oss göra en lista över restauranger att besöka när vi är där. Bra idé. Jag kan inte vänta med att utforska den kulinariska scenen. Lektion 21. Händelsereflektioner. Det är synd. Gick du tidigt från evenemanget? Ja, men det var fortfarande så mycket jag ville se. Det är alltid frustrerande. Missade du några nyckelaktiviteter? Det gjorde jag. Jag ville se liveframträdandet. Dessa ögonblick kan vara så minnesvärda. Ja. Jag ska se till att planera bättre nästa gång. Allt handlar om att lära av erfarenheter. Exakt. Låt oss hålla ett öga på framtida händelser tillsammans. Jag skulle älska det. Vi kan se till att inte missa något. Lektion 22. Flexibla deadlines. Vi kan justera förfallodatumen med några dagar om det behövs. Det är en bra idé. Flexibilitet kan lindra mycket stress. Ja. Det hjälper alla att hålla sig på rätt spår utan att känna sig förhastade. Har du kollat in med alla om deras framsteg? Det gjorde jag. De flesta följer schemat, men några behöver mer tid. Det är förståeligt. Kommunikation är nyckeln i dessa situationer. Exakt. Låt oss se till att alla känner sig stöttade.
Ja. Det är viktigt att arbeta som ett team. Jag är glad att vi är på samma sida om detta. Lektion 23. Shoppingäventyr. Jag har letat igenom alla butiker, men jag har inte hittat något som jag tror att han skulle gilla eller som jag har råd med. Det låter frustrerande. Har du funderat på vad han kan ha glädje av? Jag har funderat på det, men inget verkar passa. Kanske kan du överväga personliga presenter. De har ofta en speciell touch. Det är en bra idé. Personalisering kan få även enkla presenter att kännas unika. Exakt. Dessutom visar det att du har tänkt på det. Jag ska definitivt titta på det. Tack för förslaget. Inga problem. Låt oss fortsätta söka tillsammans. Vi kanske hittar något bra. Jag uppskattar din hjälp. Det är alltid bättre att handla med en vän. Lektion 24. Äventyrsinspiration. Mitt nöje. Jag är säker på att du kommer att få ett fantastiskt äventyr. Tack. Jag ser verkligen fram emot det. Lycka till med planeringen. Har du valt vart du ska åka ännu? Ja, jag funderar på att utforska bergen. Det låter fantastiskt. Den friska luften och landskapet kommer att vara uppfriskande. Exakt. Jag kan inte vänta med att vandra och njuta av utsikten. Har du några specifika spår i åtanke? Jag har hört bra saker om den som leder till vattenfallet. Det låter vackert. Vi borde planera en resa tillsammans någon gång. Lektion 25. Doftval. Jag gillar verkligen den här blomdoften. Vill du prova det? Säker. Jag ska ge det ett försök. Vad tycker du? Jag tror att det passar dig. Det är lätt och uppfriskande. Tack. Jag tycker om blomdofter. De känns så upplyftande. Absolut. De kan verkligen lysa upp ditt humör. Har du någon favoritdoft? Jag älskar citrusdofter. De påminner mig om sommaren. De är jättebra. Låt oss utforska fler alternativ tillsammans. Lektion 26. Kulinariska läckerheter. Delstaten Louisiana är känd för sin kryddiga cajunmat. Ja. Denna matlagningsstil är så rik på smak och kultur. Jag älskar hur den kombinerar olika influenser, som franska och afrikanska inslag. Absolut. Har du testat några traditionella rätter? Jag har ätit gumbo och jambalaya, och de var fantastiska. Det är klassiker. Jag skulle gärna testa att göra dem någon dag. Det låter som ett roligt matlagningsprojekt. Ja. Låt oss planera en middagskväll med cajun-tema. Jag är exalterad. Det kommer att bli en läcker upplevelse. Lektion 27. Europeisk identitet.
Europeiska gemenskapen är en manifestation av denna europeiska identitet. Ja, men det är inte den enda. Det finns många kulturella band också. Exakt. Vi får aldrig glömma den skiftande historia som formar Europa. Absolut. Varje land har sin egen unika identitet och traditioner. Har du läst några intressanta artiklar om europeisk enhet? Jag har. Diskussionerna kring gemensamma värderingar och samarbete är fascinerande. Det är viktigt för Europas framtid att omfatta både enhet och mångfald. Ja. Låt oss fortsätta att utforska dessa teman tillsammans. Jag skulle älska det. Det är viktigt att förstå denna dynamik. Lektion 28. Ledarskapsambitioner. Avslutningsvis vill jag säga att jag vill vara en president som kommer att tala mindre och arbeta mer. Det är ett uppfriskande tillvägagångssätt. Handling talar högre än ord. Exakt. Jag tror på att föregå med gott exempel och göra ett verkligt genomslag. Absolut. Människor uppskattar ledare som är engagerade och synliga i sina ansträngningar. Ja. Det handlar om att känna samhället och möta deras behov. Jag beundrar din vision. Vilka specifika förändringar hoppas du kunna genomföra? Jag vill fokusera på förbättringar av utbildning och sjukvård i första hand. Det är stora prioriteringar. De kan verkligen förändra liv till det bättre. Jag uppskattar ditt stöd. Tillsammans kan vi göra skillnad. Lektion 29. Biljettkostnader. Hur mycket kommer biljetterna att kosta? Totalt blir $20 för evenemanget. Det är rimligt. Jag är glad att det inte är för dyrt. Ja. Det är ett utmärkt tillfälle att njuta av lite underhållning utan att bryta banken. Finns det några rabatter för grupper? Jag tror att det finns en rabatt om vi köper i bulk. Det är perfekt. Låt oss samla några fler vänner att gå med oss. Bra idé. Ju fler desto roligare. Jag kan inte vänta på händelsen. Det ska bli väldigt kul. Lektion 30. Naturuppskattning. Luften är sval och lätt fuktig. Ja, jag älskar hur uppfriskande det känns ute. Det får allt att verka levande, eller hur? Absolut. Vi känner varje liten lem och fylls av förundran. Det är otroligt hur naturen kan framkalla så starka känslor. Ja. Jag känner alltid en känsla av ödmjukhet i närvaro av naturen. Jag också. Låt oss ta mer tid att uppskatta dessa ögonblick. Definitivt. Vi borde planera fler utomhusaktiviteter tillsammans. Jag ser fram emot vårt nästa äventyr i naturen. Lektion 31. Stadsäventyr. Att utforska en ny stad kan vara ett sådant äventyr. Vad tror du gör det äkta?
Jag tror att det är nyckeln att fördjupa sig i den lokala kulturen. Det handlar om att uppleva vardagen, inte bara turistattraktionerna. Det är så sant. Att besöka lokala marknader och matställen kan ge dig en verklig känsla för staden. Exakt. Att prata med lokalbefolkningen kan också ge insikter som du inte hittar i reseguider. Har du någonsin haft en unik upplevelse när du utforskat en ny stad? Ja, jag gick en gång i en matlagningskurs i en liten stad och det var ett så roligt sätt att få kontakt med kulturen. Det låter otroligt. Jag skulle gärna prova något sådant. Sådana upplevelser borde vi leta efter på vår nästa resa. Definitivt. Det skulle göra utforskandet ännu mer minnesvärt. Lektion 32. Finansiella strider. Det är tufft när månatliga utgifter uppgår till mellan $2,000 och $3,000. Det är en tung belastning för alla. Hur klarar du det hela? Ärligt talat är det en balansgång. Jag måste budgetera noggrant och ibland dra ner på lyx. Det är vettigt. Har du funderat på att leta efter sätt att minska dessa utgifter? Jag har, men det är utmanande. Jag känner att jag redan har trimmat allt jag kan. Kanske kan du överväga att refinansiera några lån eller förhandla om räkningar. Det är en bra poäng. Jag hade inte tänkt på att förhandla. Det kan vara värt ett försök. Du kan bli förvånad över vad företag är villiga att göra. Jag ska definitivt titta på det. Tack för rådet. Lektion 33. Hitta postkontoret. Jag måste mejla något akut. Vet du hur man går till närmaste postkontor? Ja, det är inte långt härifrån. Du går bara rakt ner på den här vägen några kvarter. Det låter lätt nog. Är det nära några landmärken? Ja, det ligger bredvid mataffären, så du kan också stanna där om du behöver något. Perfekt. Hur lång tid tror du att det skulle ta att gå dit? Kanske ungefär 10 till 15 minuter, beroende på ditt tempo. Det är hanterbart. Finns det några specifika tider jag bör veta om? De öppnar vanligtvis runt 9 på morgonen och stänger klockan 5 på kvällen. Stor. Jag ska se till att gå innan de stänger. Tack för vägbeskrivningen. Lektion 34. Historiska insikter. Det är fascinerande hur mexikanerna övervann allt motstånd under historiska konflikter. Absolut. Deras beslutsamhet spelade en betydande roll, men de stod inför stora utmaningar. Ja, siffrorna var på deras sida, men kampen var intensiv. Det är otroligt att tänka på de uppoffringar de gjort för att uppnå sina mål. Historien lär oss ofta om motståndskraft och styrka inför motgångar. Helt klart. Att förstå dessa händelser kan hjälpa oss att uppskatta nuet djupare. Tror du att studier i historia kan påverka våra framtida handlingar? Definitivt. Att lära av det förflutna kan vägleda oss i att fatta bättre beslut idag.
Jag skulle älska att dyka djupare in i detta ämne med dig någon gång. Lektion 35. Seafood sensations. Färska skaldjur är alltid ett måste när du besöker en kuststad, eller hur? Absolut. Det är något speciellt med att njuta av skaldjur vid havet. Har du testat några lokala skaldjursrätter som du älskat? Ja, jag hade en grillad fiskrätt som var helt enkelt utsökt, serverad med en sirlig sås. Det låter lockande. Vilken typ av skaldjur föredrar du vanligtvis? Jag älskar räkor och pilgrimsmusslor. De är så mångsidiga och smakrika. Jag är ett fan av krabba, speciellt när den är nyfångad. Färska skaldjur gör hela skillnaden. Det är en helt annan upplevelse jämfört med frysta alternativ. Vi borde definitivt hitta en bra skaldjursrestaurang när vi besöker kusten.